Yo, what's up everybody? PFM är tillbaks på Pokémon-mästarna och idag är det spellördag, vilket jag har längtat efter det faktiskt. Det var ett tag sedan nu, sorry. Och det blir lite annorlunda idag. Jag tänkte att vi skulle göra en unboxing-video. Det är en del som har frågat efter unboxing-videos och unboxing-videos är jäkligt kul att göra. Och också väldigt kul att titta tillbaka till faktiskt, så att why not do it liksom. Så att jag tycker helt enkelt det är dags att vi öppnar upp den första unboxingen på kanalen på spellördag. Nu kör vi. Dagens box är alltså Horizon Zero Dawn Collector's Edition för PlayStation 4. Det här spelet är ju exklusivt för just PlayStation. Det här är amazing. Jag har inte spelat för länge. Jag är precis i början av spelet, men det här är fantastiskt. Här var då boxens framsida. Som ni ser, otroligt fina detaljer. Jag vet inte, jag diggar designen. Liksom, looks clean liksom. Så har vi då huvudkaraktären här framme så, med pilbåge. Oh my god, look on so sexy liksom. Nej, men hon ser riktigt bra ut. Alltså, ja du fattar. Sen har vi då andra sidan då på boxen. Ser ut så här. Och sen baksidan på boxen ser ut så här. Så kan man då läsa lite sånt om man vill det. Riktigt clean design. Sen får vi också med vad vi får med i boxen där nere då. Och sen har vi även såklart vad som krävs för den. Såhär gigabyte och sånt shit. Sen har vi lite cedar här och sen har vi då toppen på berget så att säga. Vi hugger in här. Bam! Och sen när vi öppnar upp den så finns det spelet. Riktigt, riktigt fin seal case då som ni ser. Otroligt, otroligt vacker. Får även med en kod, vilket är nice. Och sen artbooken. Och den här artbooken är riktigt, riktigt nice. Alltså just artworken i det här spelet är ju fantastiskt. Att en artbook är alltid nice. Och just den här är faktiskt gjord av Dark Horse. Och de är väldigt, väldigt duktiga på att göra artbooks eller göra böcker överlag. Så att otroligt bra kvalitet. Som ni ser, det här är fantastiskt. Kolla bilen här, oh my god. Alltså det är riktigt, riktigt snyggt det här spelet. Alla ni som har spelat det, ni vet vad jag pratar om liksom. Jag måste rekommendera, alltså jag rekommenderar det här spelet så mycket av det lilla jag har spelat. Det är fantastiskt. Sen fortsätter vi ner i lådan då. Och i lådan hittar vi en låda. Kan ni er tusan på? Ja, vi har fronten på den och här ser vi då, en dinosaurie. Ja, men lite så ändå. Riktigt awesome artwork en gång här. Sen vill jag sidan på lådan. Och som ni ser, det bara fortsätter den här bilden då. Så att, god damn, alltså man skulle nästan tagit sönder den här lådan. Eller tagit sönder, ska man inte, det låter ju lite dumt. Men att man skulle platta ut den liksom och ha det som en tavla. För som ni ser, den är otroligt, otroligt vacker alltså. Och i den här lådan finns det en låda till. Här är många lådor. Låda i låda i låda. Och en låda till va. Men här har vi då den här som är då. Ja, det är det liksom. Den vita lådan har en vit låda. Och PlayStation symbol. Så det diggar vi ju. Det blir lite så här. Ja, blir extra bonuspoäng där. Och det här är då där givetvis såklart statyn faktiskt ligger. Så att, let's see what we can give. Oh my god, look at that. Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god. Det luktar så jäkla gott. Accessories. Här har vi då henne och oh my fucking god, guys, oh my god. Alltså, det här är nog bland den absolut, absolut bästa statyn som jag faktiskt har sett i Collector's Edition. Och jag har faktiskt öppnat upp en hel del Collector's Editions i mina dagar, liksom. Jag minns när jag var 8 år och blev. Nej, ska jag bara. Tyvärr, då hade jag. Då hade jag inte råd till det. Nej, men allvarligt talat, öppnat upp en hel del Collector's Edition som sagt. Och det här är verkligen, verkligen en av de bästa. Just liksom hur de har gjort headsculptet och paintjobben. Och alltså, allting är väldigt, väldigt bra som ni kan se. Alla detaljer på det. Alltså, de har verkligen brytt sig om att det här skulle liksom släppas ordentligt liksom. Och det är alltid kul att se, tycker jag liksom, att de ger lite mer extra kärlek. Och visar verkligen att vi bryr oss om våra Collector's Editions. Vi vill att ni ska få någonting riktigt, riktigt häftigt liksom. Så att, nej, den här är full pott, alltså den är riktigt, riktigt galet snygg. Här har vi då henne när hon snurrar runt här och bara, det är bara att njuta helt enkelt. Jag tycker att man får väldigt, väldigt bra saker i den här Collector's Editionen, vill jag också säga. Det enda som jag kanske så här saknade i den var väl kanske en season pass eller någonting sånt där. För att det finns ju faktiskt ett DLC som ser väldigt, väldigt intressant ut. Här har vi då återigen steelbooken i, ni får se lite mer detaljer om vi öppnar upp här. Bam! Men kolla, alltså den här är så sjukt snygg. Oh my god, det är svart på god. Verkligen, verkligen snygga detaljer i steelbooken. Också måste jag säga faktiskt en av de absolut snyggaste steelbooksen som jag har sett. Som jag har sett, inte sekt. Inte sekt, inte läckt. What? Sen får vi som sagt med en kod i spelet också. Och sen totalt sett så får vi med 2 stycken koder. Och det här är då lite extra så att man kan då, vad ska man säga liksom.
där det är lite extra grejer liksom. Förstår du vad jag menar liksom? Ja, precis. Och det är då lite outfits och lite, ja, lite bonusar liksom. Men det är riktigt, riktigt nice. Som jag sa innan, jag tycker att den här Collector's Edition verkligen, verkligen är fantastisk. Tyvärr är det ju så att den här är ju lite svårare att få tag på just nu och antagligen kanske också lite dyrare. Jag kan absolut rekommendera den här Collector's Edition och jag skulle helt ärligt säga att det jag skulle betala max för den här, eller skulle kunna tänka mig att betala max för den här, är ungefär 1,5 skulle jag säga att ungefär 1,5 till 1,700 tycker jag max där. Vet jag inte om den kostar mer va, men jag hade sån jäkla tur så att jag hittade den här på MediaMarkt faktiskt och den var väldigt, väldigt billig där. Så att ja, jag tog den där liksom. Jag tror det var till och med under 1,000-appen som, det var så sjukt. Och det var en kvar och jag bara, ej. Den är min. Typ lite så. Men mina damer och herrar, det här var första unboxingen. Det finns väl inte så mycket mer att tillägga än att det här spelet är awesome. Berätta jättegärna i kommentarsfältet om ni skulle vilja se mer unboxing-videos här på kanalen på Spellördag. Det hade varit intressant att veta för, ja, den här liksom, jag har väntat med att öppna upp den här väldigt, väldigt länge. Jag har haft den i samlingen ett bra tag och det här är ett spel som jag verkligen, verkligen har sett fram emot, men jag har liksom avvaktat för att jag ville göra en unboxing på den här Collector's Edition. Egentligen är det lite samma med Spider-Man. Spider-Man på PS4 då. Jag har faktiskt totalt sett har jag två Spider-Man-spel. Först så köpte jag då en Special Edition för att jag inte fick tag i en Collector's Edition. Men sen så jagade jag en Collector's Edition och på något magiskt sätt efter release så lyckades jag få tag på en Collector's Edition. Och sen köpte jag en Collector's Edition för att liksom de är väldigt rare och jag älskar Spider-Man. Så jag har två Spider-Man-spel. Jag vet inte varför jag berättar det. Men det jag skulle komma fram till med det var att jag köpte som sagt den i Collector's Edition. Så jag tänkte, ah, perfekt, så kan jag göra en unboxing. Men jag var för hypad så jag bara öppnade upp den snabbt som tusan liksom. Men det här är då som sagt, det här är en box som har legat ett bra tag. Och jag var väldigt, väldigt hypad på det här spelet när jag först såg liksom så här trailers för det. Så att jag har kunnat hålla mig så här långt är rätt sjukt, okej. Men jag hoppas som sagt, jag behöver inte dra ut mer på er tid. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Gjorde ni det så, ja, dela den och allt sånt där. Hade varit jätteuppskattat och ja. Har ni spelat Horizon Zero Dawn? Vad tyckte ni eller vad tycker ni om det här spelet? Men mina damer och herrar, jag ska inte hålla kvar dig nu. Nu får du fortsätta leva och flyga fritt som en fågel. Tusen, tusen tack för att ni har kollat på dagens video. Det här var allting från P5 den här gången. Så får ni ha det riktigt jävla bra så hörs det som alltid i nästa video. Glöm inte att fånga dem alla för det här är spelöda. Nej men ha det riktigt bra så hörs det som alltid i nästa video. P5 and this amazing statue is out of here. Peace! Woo! Första unboxing video.